Hessen, hallo. Mina nya grannar och nya vänner, det också. Ja, jag heter Timmy Karl Bertilsson. Hur det är jag? Just det? Jo, det är precis det att jag filmar nu. Idag är söndag. Vilket datum då? Hur det är? Det är 29 oktober idag. Just det. Men det här är bara vlogga bara idag. Ja. Musikvideo. För imorgon på måndag stället. Ja. Jo, det betyder att jag är lite, jag var så mycket, det är fan stolt över mig om jag precis fått här hem nu. Med hemliv här nu. Ja. Jo, nu blir det regler två. Nu blir det andra, just nu blir det andra nätten. Just nu blir det med andra gången. Nej, just nu blir det med andra natt. Idag. Just det. Jo, nu skulle jag visa för er om jag var här nu, mitt dröm. Ja. Det här är soffan och det chillar lite. Det här är köket. Det är också. Just det. Jag ser. Och TV. Det här. Just det. Och filmhylla. Det också. Ja. Och vi ser runt lite här nu. Så. Det här är sovrummet. Det också. Det här är kontoret. Just det. Och ett till. Badrummet också. Är det. Kolla. Den. Och den är också den här duscha. Lite så. Det här. Ja. Det också. Ja. Nu börjar jag lite. Göra det här nu, men innan jag lägger mig. Det här står det, välkommen till mig. MVH. Personalen här. Just det. Det här är min älskade grabben Isan. Han har lovat för att min älskade kontaktperson. Det här är min första kontaktkillen. Det är jag och Isan är bra på. Ja, just nu det blir inte aktiverat så. Men aktiverat för imorgon. Måndag till fredag. Så blir det aktiverat då. Ja. Med olika dagar. Så. Ja.
Jag vill inte precis att prenumerera med kanalen på nu och lacka och lösbycka alla länkar och skriva in under på kommentera till mig studion det också eller vill och ja jag känner mig att jag är gammal nu men är det sant jag är så 8 mannen jag är så bidrar att jag blir jättegammal nu jag är vuxen jag. Just det. Det här kan jag gå in. Det här. Men jag har ont i ryggen. Jag är en gammal gubbe. Nu ska jag räka. Ja. Jag kan inte gå. Jag har ont i min ryggen. Ja. Ja. Jag kan inte. Puppe. Jag kan inte lägga mat. Ja, med det. Vi kan höras i för imorgon av veckan. Det också. Puss och kram och ett till. Om man skulle med mina händer någonting. Alla parfär. Nya vänner och grannar. Så blir det att ringa mig om det hänt någonting då. Så kom hos mig om det hjälper någonting. Okej? Nu måste ni kan ta dem i er allopa. Jag saknar er i allopa. Här är för min hjärtas skull. Kärleksliv. Det också. Puss och kram. Men här är min mycket mer kärleksliv. Kärleksliv här inne. Ja, och här är knoppen också. Puss och kram. Hej. Puss.